lär finnas i runt tal 100 000 fritidsbåtar mellan Värmdö i söder till Älvkarleby i norr. Med andra ord inom den del av ostkustens skärgård som kallas Roslagen. Eller världens vackraste skärgård om man så vill. En skärgård som till viss del är en av vår jords allt mer sällsynta vildmarker. En övärld som sträcker sig som mest 8 landmil ut från kusten. Det är också många som istället för fritidshus investerar i en båt. En investering som förräntar sig under de dagar man färdas runt bland alla öar och skär. När båten så sätts i sjön är förhoppningen den att kommande sommar ska bli varm och solig. Och även om Roslagens skärgård är långt ifrån regnfri så skiner solen oftare där än över fastlandet. Många fritidsskeppare har innan båtköpet skrattat åt historier om grönstöta Vaxholmsbåtar. Men efter den första seglarsäsongen kanske man är mer förvånad över hur de överhuvudtaget kan manövrera mellan alla grynnor och skär. Att ge sig ut på Roslagsvatten utan att kunna läsa ett sjökort eller en kompass, det är dömt att resultera i nog så kostsamma grönstötningar. Som många andra delar av vår natur så utsätts också Roslagen för störningar. I innerskärgården så är det väl främst överbefolkningen under sommarhalvåret och det ökade båtinnehavet som påverkar miljön. I ytterskärgården drabbas den ömtåliga biotopen allt oftare av skador från olja som med vindar och strömmar förs in i skärgården. På ytterskären samlas gudingarna medan ejderhonan ruvar sina ägg i skyddet av någon krypen. Har hon tur så kommer varken hon eller ungarna att drabbas av oljan. Vem vet, kanske sanerarna utgör en större fara för fågellivet. Fortsätter oljetransporterna i Östersjön, kanske med ännu större tonnage, så måste vi redan nu vara beredda på den verkliga katastrofen. Försommaren står för dörren och allt fler söker sig ut i skärgården. En gammal färdväg genom Roslagen är Husaröleden. Och från luften så kan man se 2 av de kanske bästa hamnarna. Den vid Stora Långholmen och Finnhamn. En ofta besökt ö, det är Ängsö nationalpark som ligger i höjd med Yxland och Blidö. Ängsö har varit nationalpark sedan 1909 och är verkligen värd ett besök då kabblekan står i full blom på sankängarna. Vitsipporna täcker hagar och ekbackar och den kanske vackraste blomman utav alla, orkidén Adam och Eva, står i tidig blom på Norrudden. Kommer man med segelbåt till Ängsö så rekommenderas den norra hamnen, Svartviken. Vid Svartviken ligger öns urskog, den så kallade Adamskogen. Och här kan man med lite tur få se den stora hornstekelhonan borra in sitt äggläggningsrör i någon kullfallen gran eller tall.
Kabelläkaren signalerar ut sin växtplats. Men den relativt ovanliga vätterosen, den döljer sig under hassens fjolårslöv och ibland vitsipporna. I hemmaviken dansar skäggdoppingarna och lever ett lättsamt liv så här års. Men snart stundar allvarstider då ungarna är kläckta och ska förses med föda så gott som hela dygnet. Och här på södra delen utav ön så ligger också torpet. Ett torp som byggdes i början utav 1800-talet och som nu bebos utav öns tillsynsman under sommarsäsongen. Och från den södra bryggan kommer och går så här års förhyrda fiske- och taxibåtar med last utav naturälskande storstadsmänniskor som vill uppleva Roslagsvåren på den kanske vackraste utav skärgårdens öar. Låt oss lämna innerskärgårdens skogbevuxna holmar och styra ut i den så kallade mellanskärgården där öarna har kala släta hällar och där lövträden dominerar. Här ute kan vi få se en liten vadare, roskaren, som med sin brokiga fjäderdräkt är lätt att upptäcka där den vandrar fram i vattenbrynet sökande efter något ätbart. Och rödbenan är också en vanlig vadare här ute. Skärgårdens värsta rovfågel tillsammans med truten, det är inte havsörnen utan den vanliga kråkan. Det är inte vetenskapligt riktigt att påstå att djur kan vara intelligenta, men kråkan kommer bra nära. Med största företagsamhet så följer en människans rörelse på öarna. Och skulle någon fågel skrämmas upp från sitt rede så är kråkan där och tar ägg eller ungar. Rödlöga, det är en utav skärgårdens mera kända öar. Det finns affär och telefon på ön och en bra allmän brygga. Och som alla större öar så råder för liv och rörelse under hela året.
Och den kan bjuda på fina djupa hamnar. Särskilt den på norra sidan är populär och utnyttjas av de som seglar över till Åland. Fortsätter man från Rödlöga österut så når man efter några sjömils resa Rödlöga Storskär. Öns nordsida stupar brant i havet medan sydsidan är låg och lövskogsbevuxen. Beroende på vindförhållandena så kan man finna fina hamnar runt hela ön. Men på sydsidan finns den kanske allra bästa. Ön korsas av djupa klyftor som har en i det närmaste tropisk vegetation. Näktergalen, som numera är en vanlig gäst i skärgården, sjunger under hela dagarna från snåren. Men att få se en skymt av den högröstade sångaren, det är det närmast omöjligt. Då är det lättare att få se lövsångaren. På de ängar där man förr bärgade hö så växer så här års orkidéer. Men om bara några veckor så kommer liljekonvaljernas blommor att svara för blomsterprakten. Den senast häckande av våra sjöfåglar, det är svärtan som simmar omkring utanför ön så här års. Och ute på grönbankarna så betar svanarna. Att fåglarna är rädda att röja sina reden, det är ju rätt naturligt. Men ibland så ligger inte människan långt efter. Rödlöga Storskär ligger utanför den yttre farleden och på gränsen till ytterskärgårdens trädlösa värld. En av jordens sista vildmarker. Innan vi besöker den så ska vi göra en avstickare till Storskärs grann i norr. Norrpadda skärgård. Norrpadda, det är seglarnas favoritskärgård. Och här kan man finna djupa hamnar. Och den på Idskär tillhör de bästa naturhamnarna i hela den här skärgården. En femstjärnig hamn skulle man kunna säga. Från Idskärs topp så ser man ut över den karga skärgården i öster. Och genom kikaren så kan man urskilja Söderalms fyr i nordost. Den steniga och trädlösa värld som ytterskärgården utgör kan bjuda på sällsamma naturupplevelser. Att vandra över hällarna och så, rätt som det är, stå framför en orkidéäng fylld av ängsnycklar, det kan få den mest härdade att reagera.
Insprängt i allt det röda så står en och annan nattviol. Och längre fram, när sommarfloran fått grepp över marken, då anländer tiotusentals med fjärilar för att suga nektar. De fjärilar man lättast upptäcker är blåvingarna och guldvingarna, som tillhör samma familj. Det finns cirka 30 arter av blåvingar i vårt land. Hanfjärilarna har oftast de klaraste färgerna, medan honorna i allmänhet har en gråbrun översida. Pärlemorfjärilen tillhör också dessa blomsterängars vanligaste gäster. Vackra högsommardagar så kommer det också båtar från den innersta delen av skärgården hit ut. Ytterskärgården kan såna här dagar bjuda på rent paradisiska platser. Det finns huggormar på de här skären, men smyger man inte fram efter stränderna så känner oftast ormen att man närmar sig och försvinner kvickt in ibland klapperstenarna. Den här guldbaggen, den landade på min hand helt utmattad efter sin flygtur. Guldbaggarna, de äter utav kronbladen på älgörten, som likt vitt skum fyller vikar och sankängar. På en häll sitter ett par labbungar, och i luften ovanför så cirklar skärgårdens rånafågel. Labben, den jagar efter vitfågel med fyllda krävor på hemväg till sina ungar. Labben anfaller och tar hand om den föda som den anfallne spyr upp i ren förskräckelse. Som en av de sista så får svärtan sin kull i sjön, där ungarna snart lär sig att dyka efter ätbart på botten. Varma högsommardagar kan man höra åskan mullra på avstånd och se hur cumulusmolnen hopar sig över fastlandet. Men vänder man sig om så ligger ytterskären och svävar mot en blå horisont. Har man riktig tur så kan man få se en skymt av någon havsörn, men det tillhör ovanligheterna. Här ute finns många små örika skärgårdar som ligger som smycken i allt det blå. Och låt oss göra ett besök i en av de kanske vackraste, Engskärs skärgård. Den största ön, Stora Engskär, har delvis tät vegetation. Och det är också ett tecken på att det finns ett rikt fågelliv på ön, till glädje för ditlästa ornitologer.